Jag ska prova lite snabbt då. Då kan man dela in det i tre bitar tycker jag. Kommunens översiktsplanering, tillståndsprövningen vid etableringar och sen i när det är tillståndsgivet, byggskede och drift. Först och främst, översiktsplanen. Kommunens översiktsplan är ett otroligt bra tillfälle att vara med som medborgare och påverka kommunens framtida inriktning. Thomas, år är från 1990. Ja, men alltså det är viktigt att vara med. Ja. Och när man gör tillägg och yttranden och så förringa inte det. Det är ett otroligt viktigt redskap. Bra. Ja. Kör på. Precis. När vi kommer då sen till tillståndsprocessen som sker på länsstyrelsen. Då börjar alltid med att det finns någon som är intresserad naturligtvis och börjar inleda en samrådsprocess tidigt innan det kommer in till länsstyrelsen då. Här är det också ett gyllene tillfälle att vara med och påverka. Det är tidigt man kan påverka när man fortfarande gör utredningarna. Man gör sin miljökonsekvensbeskrivningsprocess. Man samlar till möten, man skickar ut information. Här har man stor möjlighet att påverka. Ja, han frågade. Ja, det här är inte kommunen, det här är bolaget. Alltså den som vill etablera vindkraftverk här. Nu gick jag förbi översiktsplaneringen. Så. Och här är man skyldig att göra en samrådsprocess. Och den tittar vi då när vi får in det sen. Den ska man beskriva hur man har gjort då. Thomas, det gäller oberoende av storlek på anläggningar att projektören ska driva en samrådsprocess. Är det så? Vissa ansökningar går ju till länsstyrelsen. Ja, vissa går, men det beror på hur stora anläggningar man har. Sen om det kommer till... Ja, jag törs inte svara på det. Jag hanterar de som kommer. Ja, jag anade att det var så. I vilket fall som helst så skickar man in en tillståndsansökan till oss då. En ansökan med miljökonsekvensbeskrivningen och en samrådsredogörelse. Sen tittar vi på så att den är komplett. Och efter den är komplett och man har fått komplettera om det saknas saker. Då finns det en yttrandeprocess i ansökningsförfarandet. Här är det mycket svårare att påverka. Här har man rätt att lämna synpunkter på ansökan och sådana saker. Men att påverka i det här skedet är betydligt svårare. Så det gäller att vara aktiv tidigt i processen. Det är mitt budskap med det här egentligen. Så nu hoppar jag vidare. För sen fattar miljöprövningsdelegationen beslut. Och det är alltså ett särskilt organ för länsstyrelseprövning av miljöfarlig verksamhet. Och i och med att de fattar beslut i de här frågorna så kan vi alltså konstatera att man bedömer det som miljöfarlig verksamhet då. Alltså det finns problem naturligtvis. Ja, en fråga. Säg att man ska kunna påverka kommun och de som vill bygga det här i tillståndsprocessen. Ja. Men när det väl kommer till länsstyrelsen så är det mycket svårare att påverka det. Ja, då har man en ansökan som är komplett och då har man rätt att yttra sig i ansökan. Ja, precis. Men om man har en kommun och en byggherre som totalt skiter i allmänheten, vem ska vi vända oss till? Och protestera när länsstyrelsen står upp och säger att då är det ingen idé, då lyssnar vi inte längre. Jo, då får man lämna synpunkter på det i remissförfarandet. För då har man inte gjort som man ska. Och då tar vi in de synpunkterna. Vi tar alltid in synpunkterna. Men det jag säger, det är enklare att prata direkt med bolaget och säga. Men i det här området vet ni om att det finns örnar här och sådana saker. Men sker inte samrådet enligt gängse regler, då får man ju ha synpunkter på det när vi lämnar vårt remissförfarande då. Och då kommer det att bemötas av de som har sökt det här. Och så tar vi hänsyn till det. Ja, det gör vi ju. Vi bedömer det ju alltid. Alla inkomna synpunkter bedömer vi. Ja, precis. Du har väl det. Alltså vad jag vill säga, det låter så enkelt att man lämnar en synpunkt i miljökonsekvensbeskrivningen eller till länsstyrelsen en skrivelse och så säger du, tar ni hänsyn till det. Ni måste ju då bedöma helheten på projektet och jag vet personligen att det är väldigt svårt att få igenom synpunkter både när det gäller till kommunens översiktsplan och till länsstyrelsen.
Ja, det är ju svårt att påverka, vad heter det, ansökan i ett sent skede. Men att lämna in synpunkter måste man ju göra. Och de tar vi alltid hänsyn till på det sättet att vi tar in dem och begär att den andra också ska yttra sig i det. Så vi hanterar dem helt rätt. Ja, jag måste ställa en fråga. Jag har ju ställt en hel del frågor runt säkerhet, buller och Kungsörn bland annat till Västerbottens länsstyrelse. Men de säger att exploatörerna behöver inte svara. De behöver inte svara på frågor som de tycker är obehagliga. Och jag undrar, är det regeringen som ligger bakom den här kontrollen av länsstyrelsen? Att länsstyrelsen går regeringens ärenden? Eller hur är det möjligt att man kan få sådana svar? Ett, så är ju länsstyrelsen statens förlängda arm då. Så är det ju. Hur? Det är utsett av staten och sköta deras ärenden på en regional nivå. Det ligger ju i grunden för länsstyrelsens uppgift. Sen har ju, vad heter det, bolaget alltid rätt att neka och yttra sig i olika frågor som har kommit in. De har alltid rätt. De har rätt att säga nej, men vi lämnar inget bemötande i det. Då är det ju upp till myndigheten och utreda det här då, utifrån att man inte fått något svar i frågan. Mm. I Vinlinjer har det gått så långt så att där var en markägare som lyfte det med säkerhetsaspekterna. Och i pågående rättegång så säger Nordisk Vindkraft att enda metod att uppfylla länsstyrelsens villkor 10, det är att sätta upp staket runt hela verksamhetsområdet. Och den rättsprocessen har stoppats upp, den har legat still i 1,5 år. Vad kan det bero på? Är det Miljööverdomstolen då som ska ta det? Nej, det sker någon utredning då säkert. Mark- och miljödomstolen ligger. Ja, då utreder de säkert frågan hur man ska se på det. I ett och ett halvt år? Jag kan inte bedöma. Jag är inte insatt i ärendet, så i så fall tar det 1,5 år. Jag kan inte ha någon åsikt om det. Kolla. Processerna tar tid. Så är det. Det är... Vid en tillståndsgivning etablering, min uppgift var att prata om när man kan påverka här. Och här kan man ha en dialog då med bolaget och de som är inblandade i att göra det här jobbet. För att man kanske ska få något positivt till den lokala eller regionala arbetslivet också. Det är en mängd grejer man ska göra här. Så här kan man vara väldigt aktiv och få bra saker gjorda på orten. Genom att jobba i det här och sätta sig in i vad det är för någonting. Och vara med på det här. För det här kommer nu. Så är det. Så det är mer än själva tillståndsprocessen, anser jag. Ja.